igen. Det är orange. Nej, det är jag älskar när haters gonna hate quotes. Det är det bästa som finns. Alltså, fuck sake, han, Hitler hade haters. Och de hatar inte han Hitler för att de hatar dem själv och kan Hitler var och reflekterade det som. Jo, han Hitler var en reflektion av vad alla han Anders Behring Breivik har bara haters för att han är så perfekt. Oh my god, haters the people. Oh, jag tänker den samman där. Oh my god, so long. Jag tänker den samman där. Vad ska du ut och sluta? Jag trappar så många fuckar! YOLO! Vad fan är du snackar om? Kom en sån här, som är så fett!